Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att jag har gjort en del skybases genom tiderna. Och senaste så körde vi nog skybase med tanks. Och ni vet att det finns en battle bus också. Så vi kör en skybase med en battle bus. Jag kör för övrigt med Grief Erik, Twitch Erik och en annan som brukar hänga på min stream. Men i alla fall, gillar ni det jag gör, dra jättegärna en tumme upp om ni vill supporta kanalen. Subscriba med om ni vill supporta kanalen ännu mer. Och använd Creator Code Kebab om ni vill supporta kanalen ytterligare mycket. Jag är sjukt tacksam för alla ni som använder min kod Kebab. Men vi hoppar in i videon, ha det fett, vi ses. Hej hej, tja Erik. Ja, hej. Och så har vi en nykomling, Pommesmannen. Tjo. Försökte du dra, säga det coolaste du kunde komma på. Vad ska jag säga? Tjo. Nej, jag måste på mig svetski. Nej, du är du kickad. Om du tar på dig det. Då tar vi in någon annan istället då. Jaha, då ska vi alltså landa antingen Sanctuary eller Senapsstaden. Vad tycker ni? Senapsstaden. Ja, det är bra. Nice king combo. Mm. Ah, vad händer med mitt förra? Alltså, jag är fortfarande på loading screen. Kom igen, kom in nu då. Här är ju ripp annars. Alltså, det här är ju Mats där borta i min fråga. Vad säger du, Pommes? Hur ska vi få Mats på det lilla stället där? Ja, men vi får väl gå runt här och ta lite. Var tur negativ nu. Det är typiskt ni från Skåne, ska vara så negativa. Du är ju från Skåne. Lägg av. Okej då. Kolla min glider. Ja, men kolla min då. Wow, den har man ju inte kört med i typ 3 veckor. Ja, då ska vi väl se Pommesmannens skill här då. Combat skills. Ja, det är... Kan du, alltså vet du hur man skjuter så? Nej. Jag vet ju hur man sprayar, men... Ja, det är klart. Jag kolla på dig. Det är klart du vet hur man sprayar. Ja, du har ju lärt mig. Jag är ju stendöd. Ja. Alltså, vad är detta? Det finns ju inga vapen på hela detta stället. Alltså, det här är ju riktigt lugnt. Inte ett enda vapen. En KFC. Ja, jag dödade en KFC. Nej, du skojar. Nej. Alltså, jag landar fröst nu. Ja, vi kör om detta gamet. Let's go. Liv. Kom igen nu. Bring out your A-game. Ja, du får ju carrya. Jag kör aldrig vanliga matcher. Så jag har tagit in 2 noobs. Jag kör kreativ. Kreativ? Jag kör Fortnite ens liksom. Okej, så jag har en kreativ spelare och en Minecraft. Och vi ska försöka vinna en Skybase. Ja. Vi kommer ju aldrig ens komma förbi spawn, känner jag. Vad är för shotgun? Alltså det finns inga dugliga vapen. Den är en sån shotgun. Jag känner då att jag inte ska ta den. Oh my god, vi möter ju plebs. Det gör vi säkert. Farma, vi behöver typ 9000 mats innan vi kan bygga denna skybasen. Men har vi bussen här eller har någon tagit den? Nej, bussen här. Ska ni gå farma allting? Det är det ni ska göra detta gamet. Ja, det är enda vi gör. Ja. Men du får köra den sen när vi ska upp. Ja. Kan ni bygga då? Ja. Ja, nu kör vi. In med den här dumma grejen då. Erik. Ja, jag farmar ju. Här. Och sen ska man stå vid denna så får man heal, Pommes. Ja, perfekt. Ja, man vet ju aldrig. Du spelar ju bara creative, sa du. Jag vet inte vilka items som finns där. Let's go. Det kan vara bra med lite HP med, ni vet. Vilka mats har ni? 600, 400 och 0. 900. Alltså, räcker inte det? Alltså, jag har 900 sammanlagt. Ja, 1000 sammanlagt. Men det finns ingen metall här, typ. Men det gör inget. Jo då. Jag har jättemycket material av allt. Vi behöver hard mats också. Nej, vi behöver ingen jäkla hard mats. Så jag hittar lite bollar, nice. Det gillar vi. Nej, det där var bollar. Där är sus, alltså. Så jag har bollar. Ja. Jag kallar dem också bollar. Kallar du med dig bollar? Ja. Det här. Det är ju shockwave balls. Det vet alla. Vad säger shockwave? Vem säger bollar? Alltså, balls var ju lite sus. Man säger ju bollar till dem, jag fattar inte. Ja, det är väl inget sus med det? Jo. Vad säger ni allihopa? Säger ni shockwave? Eller säger ni bollar? Jag tror fler säger bollar. Alltså, har vi ens battlebussen här? Det är en fråga som jag undrar. Ja, den står här vid mig. Här. Alltså, hur mycket mats har du, Kebbe? Jag har massa. Jag ser ju aldrig dig farm. Va? Det är det enda jag gör. Ja, men jag kommer inte på den heller.
Du ska kolla upp mina videos innan du lägger dig. Jag gjorde en gång, herregud. Du gjorde det här en dag också. Ja, det var den gången. Nej, det där stämmer jag inte. Jag har fullt i typ allt förutom ett halvt. Vet ni vad? Jag kom på en grej. Vi behöver ju tankgrej. Då måste ju till en bensin, eller? Ja, kan man inte hitta sån här då? Vi behöver även slå sönder denna här, för annars kommer vi inte kunna bygga den. Vi behöver repair också. Men vafan. Den har jag har en sån på mig. Jag kan repara det. Ja, vi... Jag har ju inte sån på någonting. Alltså. Kom då, vi ska köra dit. Kom hit här. Vad är alla ni? Kom. Ni vet att ni har kanoner där ni kan skjuta med. Ja, alltså vi har redan kört den här så. Har vi? Men, jag körde den här i första gången den kom. Just det. Ja, med William. Noob William. Men Pommes har aldrig varit med och spelat här. Jag lär honom. Ja, du får min Fortnite-coach. Jag är en Fortnite-coach. Med arena poängen där. Det har du inte. Jo, William har med arena poängen där. Folk är i luften där. Ja, crap, ja. Han död. Skit igen. Nu behöver vi hämta tankgrej utan att paja den här nu. Kan ni flytta den bilen? Erik. Okej, vänta. Här finns en båttank. Bilen måste flyttas. Vilken bil? Som står här. Eller vänta, jag kommer inte ens bara under med bussen. Jag har två tank. Ja, vi ställer den här då. Jag har två bensindunkar. Nu är ingen tjockan. Oh, den bör repareras. Repareras. Yeah. Ja. Fylls den nu med oils? Ja. Yeah. Fylls den? Jag vet inte om jag når. Den är redan fylld. Hur vet du det? Ja, jag kollade. Den hade 100. Ja, den var 100. Så, vad har vi nu då? Har vi repair och allting? Ja, jag har bensin. Jag har repair. Okej, okay, kan någon ge mig sniperskott? Ja, här. Nu har vi perfekt zon om vi börjar bygga här. Ja, så gå och farma här så mycket ni kan. Sen börjar vi bygga vår skybase härifrån. Vi har väl heal så att vi kan tanka stormen lite? Nej. Jag har tre big shields bara. Har vi ingen heal utöver det? Jag kan köpa. Ja, köp. Jag kan köpa bandage här. Köp heals. Vänta. Bygg inte för fort. För vi kommer aldrig klara det. Folk kommer se oss. Vi behöver vara lite i stormen alltså. Annars kommer vi dra attention. Och då kommer vi nedskjutna. Då är det kört. Så att det gör ingenting. Den tar bara en. Så vi får offra. Stå still. Vi ska bygga i stormen. Varje under. De gör väl inget eller? Nej. Ah, vadå nej? Jag kör aldrig vanliga matcher. Va? Vad händer? Jag höll på att dö. Nej! Alltså, här har ni kött. Ta dem. Två köttbitar. Skit i fetingen. Nu kör vi. Vad är ni? Vi var ju tvungna att hämta åt dig. Tror ni jag behöver hjälp för döda vargar eller? Ja. Okej, nu kör vi. Oh! Vänta, vem byggde snett här? Det var Pommes. Åh, du följde. Nej, bygg inte två. Bygg en. Åh, herregud. Nu är jag i mitt. Ja, kör denna nu här. Erik, nu får du gå före mig, annars kan inte du komma förbi. Nu måste du skynda. Jag har 50 HP. Jag har 30. Ja, nu är det handset. Vi kommer dö i storm. Ja, bygg. Det är det vi gör. Men vad? Okej, bra. Bra byggt här! Ja, bra att du stannar. Kan du bygga golv för mig? Ja. Åh, Jesus. Nu tar stormen två här. Det här är riktigt. Nej, det här är bra. Du kan åka med mig, Pommes. Kom nu. Fortsätt bygga. Erik, kan inte du bygga därifrån? Det där är risky. Okej, så ja. Erik, du dör ju. Ta heals. Jag har inga. Ha. Jag har healing på mig. Åh, herregud. Erik, är du. Hämta upp han. Nej, bygg du. Jag hämtar han. Bygg du. Okej, bara double rest. Jag kan spraya er två, Nej, det här är det. Ja, nåt. En kör. Vi måste in i bilen. Ja. Bygg, Erik! Bygg! Snabbt! Hoppa in i bussen och bygg samtidigt. Nej. Jag dör nu! Ja, rädda Kempe. Ta bussen! Bygg! Rädda Kempe. Erik! Men jag har inget HP. Herregud. Jag har inget HP. Är det någon som crankar när inte stannar nerifrån eller? Jag får inte med. Nog är bussen ner. Nej då, den är lugn. Den står stadigt. Bussen står stadigt där så du kan ju klara dig själv. Alltså det här är ju bara ert fel. För att en trillar ner har vi och den andra...
Båda två gick och hämtade mig för att jag dödade vargar. Precis som att inte jag klarade av det. Hade ni bara byggt då så hade vi haft fri väg. Men ni skulle stå och hjälpa mig med en varg. Nej, ta bussen. Ta bussen och sen boosta. Boosta upp, inte ner. Jag säger det ju. Ready up eller lobby? Lobby. Ready up. Vänta. Nu. Kör upp där. Kör. Vänta. Backa först. Backa. Så. Backa. Och så kör du upp på den. Lugn. Så försiktigt. Är det bara fortsätt köra? Kan jag åka ju bara igenom? Nej, vänta. Detta går ju inte. Jo, det här går. Upp på den där. Bara upp på den där. Vänta. Och sen chilla. Vänta. Ja, men vänta. Den blir ju fan automatiskt. Nej, du kör inte denna bussen. Oh my god. Jag sa ju det går skit om jag kör. Men vi måste börja bygga, vi kommer börja bygga den därifrån. Samma som innan. Ja, men du står ju redan i stormen. Ja, men det gör inget för den tar bara en. Har vi mycket white till? Ja, det har du förra gången också. Har vi white till eller? Ja, jag har typ 20 bandage. Ja, då är det lugnt. Jag tror jag köpte inte för mig. Här kan ni in och köpa grejer med. Jag har lite sådana bär. Jag tar dem. Vi har massa mats. Ja, det är skitbra. Ni har... Ja, men vi har massa mats. Det gör inget. Alltså, det är nu denna går i sönder. Då blir jag fan ledsen. Då blir jag också arg. Det är lugnt. Jag är på. Alltså, Erik, du behöver ju gina. Har någon av er bensin, eller? Ja. Nej. Jag är. Oj, shit. Vänta. Var är toppen? Kan ni bygga... Bygga platå så att jag kan hoppa av. Där är jag på mess. Kan ni bygga en platå till höger bara? Det räcker med en så jag kan hoppa av. Så, tack. Åh, det är skitlångt kvar. Va? Hur ska vi klara det? Det är jag tänker också. Nej! Du kan jag skjuta. Nej, fy fan vad ska jag åka personer. Åh, herregud. Hur ska jag klara detta då? Du måste ha mycket healing och mindre vapen. Nej! Klatscha med shockwave. Ah! Flyg till jag gör för där är heals och sånt. Så kan en bygga och en bara gå och heala. Ja. Jag kan skjuta fram dig lite. Och bygg. Ja, vänta. Oh my god. Du sa att du skulle skjuta mig. Bygg därifrån då. Bygg! Bygg! Pommes, ni har bygg med dig. Heala. Pommes, du måste ner bygga. Ut och bygg. Jag är död när en sån. Jag tar det hit. Ja, bandage va? Nej, jag har ingen mer heal. Fick. Nej, jag tar den. Skit i han. Ja. Hade du mer heals eller? Ja, bandage där va. Det är den där jag har. Ja, men hade han mer heals? Nej. Jag bara den här. Jag, för nu kommer jag ta 5 och då är vi döda. Nej, kör nu. Aj. Alltså detta går i skogen. Glida hit. Här är han. Jag sa ju det. Chilla, jag kommer. Han är på mig. Vem var död? Akta raket. Makaroner. Han är mig. Han har med 1 HP. Nice. Alltså den här shotgun är lite jobbig att den laddar om hela tiden. Ja, men nu kan vi åka in då. Exakt, det är så ju. Bussen är ju här. Ja, kom, vi får in och döda dem. Om de är kvar. De är kvar. De står och håller oss. Alltså detta känns inte skybasing, eller känns det mer? Nu är vi döda alltså. Jag vill ha mitt medkit. Nej, jag poppar med här nu. Hur mycket med tar vi nu? Ja, jag har typ förlorat allt mitt träd. Ja, men har vi någon mätt? Ja, jag har fullt i sten och sen jag har fullt i allt utom... Ja, men då börjar vi bygga då. Jag kan bygga nu. Ja, bygg. Jag kommer nu. Ja, jag behöver... Jag måste ta med... Kan man inte poppa massa sådana bär? Jo, men det, om du gör alla direkt så kommer du... Alla, jag är sten där. Så man kan inte göra alla direkt? Ingenting. Okej, jag har ingen, jag har ett bär. Jag har allt. Bygger bara så här jättemycket. Nej, jag är stenbörd. Kör bort. Ja, du kör över. Jag är död, Kevin. Nej då. Woohoo!
jag överlevde ju, men... Eller gör det? Nej. Ja, nu får du pusha. Du kommer ändå aldrig ta detta, Erik. Nej, jag vet. Visa att du är Twitch Erik. Du är en som dödar Kevin. Du jäklar vad det är då. Har vi bensin? Hälften bensin har denna bara. Jag har bensin. Ja, men tanken då. Någon av er kan ju börja bygga. Vi börjar bygga nu eller? Det får räcka. Nej. Vi måste... Vi är snabbare än zonen väl? Nej. Nej, men vi har massa heals. Vi kan inte riskera att folk ser oss. Så att hellre vi bygger lite i zonen. Är det en taxi som åker? Ja, bygg inte nu. Vi får bygga i zonen. Vi har massvis med heal. Jag har 12, 8 floppers. Zonen tar 1, så det är lugnt. Bygg men inte taxi... ut... Jag är jättelångt bort nästan. Ja, men det gör inget. Bygg utanför zonen. Kör nu då. Ni kan ju använda er sprint, det vet ni va? Men jag vågar inte bygga. Inte bygga. Jag kan inte sen hoppa han tryck byggmenyn och bygga rampor. Nej, det vågar inte jag. Ooh. Jag gör bara in i one to one, men jag får inte göra så. Tydligen det är fusk. Du kan bygga ut en till sån platta så jag kan hilla bara. En räcker. Så, tack. Tack, tack. Ja, det fick jag gilla. Ska jag splasha er eller? Så, in. Det var tur att jag gick och fiskade mycket innan va? Va? Det var bra gjort. Sa någon va och någon sa ja. Jag sa bra gjort och han sa va. Oh my god alltså. Ja, men det är... Vad tror ni då allihopa? Kommer vi klara det? Det är ju jättemånga här framför oss nu. Det gör inget. Kan jag få en healing zone? Eller vi kan köra in först. Kör in. Pommes, det går ju fint. Hela här i Erik. Nej! Alltså, ja, skit. Fan. Du får vara vår ground warrior. Du får vara vår ground. Kämpa på marken. Ja, det kan jag göra. Ska jag bygga nu då, Kebbe? Ska jag bygga? Nej, nej. Nu får du bygga typ... Testa bygga inte till vänster. Alltså jag vet inte hur fan vi ska bygga detta. Bygg längst, bara gå längst till vänster. Rätt vänster, så ja. Men det måste jag så jag kan svänga. Kolla, för jag kommer trilla ner hålet här. Här, där ja. Så ja, ja det är bra. Oh, så, rakt fram. Shit alltså. Oh, det där kändes. Du försöker skjuta upp dig, för jag slår på mats när som helst. Du skojar. Nej, jag har 5. Okej, chilla lite nu. Fyra builds kvar har jag. Fyra builds? Ja, inte så mycket. Jag har inte hur många floppers som helst kvar. Vi har ingen mats. För vår matskille har dött. Oh, det här är shit. Bra. Det är bra. Jag hade inte så mycket mats, jag heller. Detta är rip. Jag har 100 mats kvar. Ja, 300. Ska jag vilja ha mina 100? Personen är precis här. Ja, jag tog nyss en L3 ju. Nu är Pommes dödar alla som vi vinner. Nej, det är dropp här. Det är inte bra. Det gillar vi inte. Pommes, skjut ner droppet. Vilket dropp? Ska jag skjuta eller? Nej. Du skjuter ingenting, Erik. Vi har folk ner till vänster och höger. Har du sniper, Erik? Ja, MK på shoppen bara. Nu är det 3 kvar. Nu kan du inte gå döda folk. De är ju där. Det är ju Svettun där nere till höger. Jag ser ju dem. Det är 3 lag. Nej, jag ser. Att vi är mot 2 lag. Vi mot en sol och en duo, Pommes. Ja. Ja, no. Nej, in i bussen, in i bussen, uttryck! Kommer inte in! Aj, den knockar du mig! Va? Knockar du mig i luften! Så kan jag bäta. Jag ger inte upp på denna bussen. Hjälp mig, Pommes! Pommes! Utan Pommes! Hjälp mig! Bussen lever! Så länge bussen lever så är vår skybase complete. Ja, men du ska ju köra iväg lite. Ja, har vi repair? Här, han fightar. Har du mats eller? Har du mats? Dra Pommes. Har du mats? Va? Droppa! Nej, Pommes. Droppa! Det här är en box Pommes. Hej, han är klar. Jag har 0 mats. Kom. Ja, ge mig. Nu. Under dig. Droppa mats. Snabbt. 200 bara. Har du inte 1000? Han har bara 300. Haha, droppa mats! Men vad ska jag undra? Vi kan inte spygga här! Min Pommes! Han är nock! Pommes! Vi behöver hans mats! Oh my god! Jag har mats! Ja, du går och dammsuger upp allting som finns! Kan jag få någon heal? Har du någon heal? Ja, herregud, du har så riktigt noob skin!
Vi flyger ner. Skjuta nu, vi kan vinna. Så ja! Let's go! P12 Pommes och Grief Erik. Kolla vår gamla Skybase här uppe. Alltså, oh my god. Ja, ser ni detta på YouTube? Vill ni ha mer Skybases eller ni gillar mig eller Twitch Grief Erik eller kanske till och med Pommes, så dra en fet tumme upp, subscriba, använd Creator Code Club, så ses vi. Ha det fett. Bye.